Hej och välkomna ska det vara till lite nya skins här på min kanal. Jajamän, så är det gott folk. Den här Guanju har ju släppts och jag tänkte vi ska ta och köpa den lilla rackaren. Som ni vet så kan ni trycka ner på support a creator här, Chris Whippet. Det håller bara i 2 veckor, sen måste man klicka på den igen. Men då supportar ni alltså mig varje gång ni köper någonting. Med det sagt så tycker jag inte att ni ska köpa någonting bara för köpandets skull. Men om ni ändå ska köpa någonting så får ni jättegärna skriva in mitt Fortnite-nick där. Det är liksom som ett sätt att donera utan att man faktiskt donerar någonting, vilket är lite ballt. Fortnite har också sagt att den kommer vara permanent där. Så ja, gott folk. Tack så hemskt mycket för att ni använde min creator-kod. Så, då tar vi och kör en match med denna. Vad tycker ni vi ska hoppa, gott folk? Ska vi köra Dusty eller ska vi köra en Retail eller en Salty? Salty var det ni... Nej, vi kör en Dusty. Vi kör en Dusty, gott folk. Jag har spelat säkert 50-60 matcher idag och igår. Sammanlagt. I alla fall de senaste 3 dagarna. Jag har bara vunnit en gång. Förstår ni hur jävla dåligt det är? Förstår ni hur riktigt, riktigt dåligt det är? Jag tror att desto mer skins och skit jag köper, desto sämre blir jag på det här spelet. Legit though. Det känns som att jag dör av samma jävla anledningar varenda gång. Vilket är tråkigt. Snälla, öppna skiten bara. Tackar. Slänger vi den där rackan. En SMG är nice också. Vad ligger där? En blå burst. Den där människan vet ju att jag är här. Crap. Är hon inne hos mig nu? Jajamän, hon är inne hos mig. Kom igen, dö bara! Jag hade lite tur där, så faktiskt träffade mitt skott. Diglen kan vara bra ibland. Eller ja, den är ju väldigt bra ibland faktiskt. Typ där. Där var den väldigt bra. Nej, gott folk. Det har inte gått bra de sista dagarna. De senaste dagarna. Det har gått riktigt, riktigt... Snälla, kan jag bara få upp här? Det har gått riktigt, riktigt dåligt faktiskt. Nu vet jag att jag borde ta den här, men den är så sjukt seg på att ladda om. Problemet med mig och ha vapen som är sega på att ladda om är att jag träffar ju inte mitt första skott, så jag måste verkligen liksom... Jag måste ju träffa mitt första skott, annars är ju det här vapnet helt värdelöst för mig. Förstår du vad jag menar? You understand? Varför finns det inga kister åt lilla Whippet? Där har vi någonting. Vad händer här då? Granatlauncher. Jo, men man packar, ja. Vad hände där? Vad har hänt här? 6 granater i den rackaren. Jag skulle vilja ha någonting att hila med dock. Jag hörde inte ens att det var krig här. No, I did not. Kista! Nej. What's up med alla kisterna som inte finns? Alla kisterna är borta. Jag gillar den här svampen här som är buggad i trädet. Där uppe har vi en grön SMG. Den är våran numera. Vi ska ta den där grenade... Oj, hallå du. Vi ska ta den här granatkastaren också. Jag ska bara ta använda min rift först. Oh, minisar. Ah, vad dumt att jag slösade de där svamparna där inne då.
Nej. Jag behöver verkligen inte dricka dig nu. Har jag ingenting mer att bygga med? Det där suger ju. Ska vi göra så här att vi tar granatkastaren istället för diglen? Det kan vara ett jättedåligt beslut faktiskt. Men let's do it anyways. Vi behöver hitta en svamp till. En svamp till så har vi 50. Vi behöver definitivt farma ihop lite material. Det här är helt insane. Vi är i Dusty och vi har inte ens 100 material. It's terrible. Snälla, varför träffar jag inte de där skotten? Varför träffar jag inte de skotten? Ja, jag ser dig. Dö nu bara. Du ska dö om det är det sista. Åh jävlar, om det är det sista jag gör nu. Hej då! Så. Det var inte det sista jag gjorde, men nästintill. Jag fick wasted, vadå? 10 stycken RPG-skott i alla fall. Det är alltid något! Han skjuter på mig i ryggen sådär. Oj, oj. Så kan man göra. Det är inte rätt dock. Frågan är varför han pushade mig när han inte hade något. Varför han pushade mig utan att ha något liv? Lite oklart faktiskt. Nu skiter vi i granatkastan, helt ärligt talat. Varför kommer det så sjukt mycket folk hit för? Låt mig vara. Jag vill bara leva här som en liten skogsmulle i gräs. Himlen. Säger man så. Ligger. Nu är det någon som har en heavy här uppe också. Frågan är om de kommer komma ner. Vilket de i och för sig kommer göra eftersom... Ah! So close! So close! Oh shit! Han fick in den, eller hon fick in den där snipen. Jag sitter så dåligt här också. Jag vet att jag inte ska göra vissa saker. Som det här till exempel. Den här människan är uppenbarligen bättre än mig. Lik förbannat så håller jag på och utmanar henne. Jag vet ju att den här människan är bättre än mig. Hon fick ju precis en snipe på 90 meter. I know this. This I know. Och fy fan vad långt vi måste ta oss. Jag sticker åt folk. Jag tänker att jag tar ghosten här. Egentligen borde jag ta en... Egentligen borde jag ta en... Oh! Close one. Egentligen borde jag ta fordonet och sticka. Det känns som att jag inte behöver göra det.
Eller ska vi göra det? Ska vi ta det? Nej, faktiskt. Vi tar en ghost och så sticker vi. Ja. Synd att jag missade den första snipen dock på henne. Hon kommer ju inte hinna. Hon måste ju också ta sig hit typ. Ja, om inte hon söker sig efter ett fordon där borta för sig, det kan hon göra. Jep. Det är nog faktiskt det hon kommer göra faktiskt. Om det finns några fordon kvar där borta. Jag kommer ju komma, jag kommer hinna in. Tror jag. Känns det som. Tackar. Ja, men det kommer jag göra. Jag kommer hinna in. Dock så kommer jag nog inte hinna så pass långt att jag är safe. Jag kommer nog vara, där har vi någon liten rackare på en bil. Undrar varför han åker varför åker han ifrån? Varför åker han ifrån cirkeln? Oklart. Skitsamma. Vi ber oss in i cirkeln. Jag vet faktiskt inte varför han åkte ifrån cirkeln. Han är en pro player. Han vet vad han gör. Där har vi någon som hoppar. Jajamän. Uh-oh. Undrar om den här människan med heavy har kommit innan. I think not. Oh, kolla här, gott folk. Perfekt. Precis det vi behöver nu, ärligt talat. My god. Han hoppar in i en rift med... kolla, vad gör de? De är ute och flyger. Där har vi en till som riftar. Kommer jag klara att komma upp här? Nej, inte en chans. Där! Där har vi henne! Vilken jävla lagg det var på den där dock. Det där kändes som den nära människan. Snälla, kan jag bara få, du vet. Döda den där rackaren. Ja, ni gott folk. Jag har 5 i HP. Det var bara tur, kan jag säga. Det laggar så in i helvete när jag spelar här hemma. Så att jag vet inte om det är jag som missar att edita. Eller om det är någon som blockar mina edits. Jag vet inte om ni såg att jag försökte flera gånger öppna upp de taken som jag sprang in i. För jag trodde det var mina tak. Vilket är sjukt tråkigt att det är så. Men det är så. Jag tror liksom att det är mina tak som jag sätter ut. Men det är det uppenbarligen inte. Oh, hallå du. Han pumpade mig med en legendary pump i ansiktet i alla fall. Det gjorde ont, kan jag säga. 6 pers kvar. Ska vi behålla high ground där uppe, eller vad ska vi göra? Det känns ju nästan onödigt att inte behålla high ground, tycker jag. Typ. Varför satt en ice trap helt uppe? Aha, det är kanske någon som använt den för att glida iväg.
Jag vet inte om ni hörde det där, men det är någon annan som bygger här också. Jag ser två personer nu, men... Ja, det är någon under mig. Jag visste det. 90. Ah! Hon är inte ute efter mig. Sweet. Synd bara att vi måste pusha ner sen. Blech. Kom igen. Det där kändes som en träff dock. Oh my god. Jag måste pusha ner här. Tack. Snyggt. Det var ganska snyggt faktiskt. Connectar vi de här två. Kolla på den där heavyn då. Kolla på den där då. Fel. Så. Frågan är vad vi ska göra nu då. Ska vi connecta ihop allt detta eller? Grejen är att jag har inte så jävla mycket Mats. Det här känns bara waste på Mats ärligt talat. Vi kan ju vänta här och se vart ringen kommer. Vad fan, det är ju bara jag och en till kvar. Jaha. Tack för den träffen. Tack för den, Televerket. Om han har en tjugg nu så hinner han tjugga den. Borde egentligen bara pusha. Jag kan hålla lite press i sig. Jag får inte göra av med allt Mats här nu dock. Jag får pusha något delt. Oklart. Han måste också pusha in i cirkeln. Gillar inte han har fotbollsskin, vet du. Det är en tryharder. Garanterat. Fan också. Träffar han mig där. Aja, baja. Det kommer göra ont. Hur fan träffar jag den över där? Sluta nu.
Du måste till mig nu, du vet va? Titta på mig då. Titt på mig. Not very good, my man. Jag fattar inte att han tittar på det. Skits och samma med varandra i alla fall. Nya dansen går, folk! Woo! Sexy, saxophone! Nej, sax, saxophone! Saxophone! Vilken stökig match. Vi var väldigt nära på att dö där en gång. 5 i HP hade vi, men det var väl egentligen bara enda. Det var väl egentligen den enda gången vi var nära på att dö. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det gött! Hej då!